Jag har alltså skrivit en bok som ser ut så här. Och jag har velat beskriva Lennarts konditori från början till då, när boken skrevs. Kom ut precis för, ja, i höstas, nu i höst, ett år sedan. Och velat beskriva den långa historien om då Lennarts. En mötesplats för människor. Att gå dit och fika. Gubbdagis är till exempel, vi har några representanter här inne. Anställda som har varit och familjen som har jobbat och så vidare. Men jag har också velat beskriva att under många år så händer ju väldigt mycket. Det är upp- och nedgångar. Ja, och även om det ser som det ser ut idag har det ju inte alltid varit. Och det har varit en viktig sak för mig att beskriva en lång utveckling. Någon gång på vintern 2016 så berättade min syster då, Lena, som för övrigt är på resa med konstföreningen idag så hon kunde inte vara här, att hon skulle sälja Lennart. Och det kändes naturligtvis jättekonstigt tycker jag, även om jag har full förståelse för att hon inte orkade driva konditoriet längre. Och då visste jag att all det här som, eftersom det har varit i orubbat bo i väldigt många år, så fanns allt material kvar. Och när man gör förändringar och så, så rensar man ju ur och så. Och då tog jag hand om all dokumentation och har gått igenom det. Och jag har även gått igenom Eksjö kommuns olika arkiv vad gäller fastigheten och Guldsmedsgården och mina föräldrars olika åtaganden. Så jag har velat beskriva då den här historien om Lennart. Men idag, eftersom det här finns väl dokumenterat i den här boken som finns att köpa bokaffären. Jag har några stycken här nere om det är någon som har missat den också. Så tänkte jag faktiskt ge en lite annorlunda bild idag och koncentrera mig lite grann på Guldsmedsgården. Som ju inte heller är någon i familjens ägo idag, men som är också en väldigt viktig del i Eksjö. För det var också det en av de första fastigheterna som renoverades från grunden i Eksjö. Och jag var väldigt liten när vi flyttade in där på Guldsmedsgården. Men det första man frågar sig när man gör så här, det är ju varför gör man en bok om ett företag? Och varför skriver man då det här en bok om sina föräldrars företag? Själv har jag aldrig ägt en del av det eller på något sätt att ägare utav Lennarts konditori. Och det är ju den här långa historien. Och jag tycker att det är intressant att se hur ett familjeföretag utvecklas och de här utvecklingsfaserna. Och flera gånger har det också varit väldigt, jag skulle vilja säga, väldigt svåra tider. Och vissa då upplever att det bara varit bra tider. Va? Men från inblick från insidan då så ser man det hela. Min pappa var en väldigt stolt yrkesman. Och det här är en viktig sak för mig eftersom jag har varit skolledare och jag har varit gymnasiechef och sånt där och jobbat också med yrkesutbildningar på Skolverket. Och det finns väldigt lite goda föredömen för yrkesutbildningar och vi pratar ju väldigt mycket idag om att ungdomar inte vill yrkesutbilda sig i gymnasieskolan. Och det har varit lite grann också för mig en viktig sak att dokumentera en yrkesmans gärning och se att det finns många goda exempel. Min mamma var ju också yrkesman, men inte konditor. Hon var ju kallskänka och det har jag också beskrivit i boken. Men sen är det också ett personligt skäl till den. Det är att jag själv är en av orsaken till att Lennarts konditori kom till överhuvudtaget. Jag är exakt 5 månader yngre än företaget. Så att man kan väl säga det att mina föräldrar träffades i Stockholm. Mamma Gun är från Norrland, hon var från Jämtland och pappa var från Visserum i Småland här. Och de träffades och sen gick det ganska snabbt. De gifte sig i maj.
tog tåget till Virserum med brudbuketten i handen, brukar mamma berätta. Och dagen efter öppnade de då Lennart som pappa hade köpt då i Virserum. Och så föddes jag några månader senare då. Så jag har varit med på hela resan, kan man säga. Så att därför finns det då liksom också ett skäl för mig att beskriva det här då. Jag ska återkomma till min syster. När jag blev klar med det här då, så i höstas, så var min första tanke att jag måste ju visa min mamma det här. Och min mamma lever fortfarande. Hon fyllde 96 år i våras. Och hon är inte vid god vigör, kan man säga. Först så försvann det mesta av minnet. Och sen nu så är kroppen oerhört skröplig. Men hon känner fortfarande igen mig. Jag var där här om dagen. Så fick hon se den här boken. Jag satte boken i händerna på henne. Och där ligger hon och tittar på bilderna från Virserum. Och minnet kommer tillbaka. Och hon kan peka ut sig själv. Och så pekar hon på pappa. Och så visar hon liksom mig att det här är din pappa. Och så vidare. Så det var väldigt rörande att se. Att fastän hon faktiskt idag kan man liksom inte kommunicera om någonting. Men då när den här boken kom, hon kände liksom att det var något speciellt. Och på baksidan fanns också hon och pappa. Det var mycket rörande. Så man ser det, alltså att det finns någonting kvar där. Det här är Gun och Lennart och den där blondisen. Oj då, vad hände här nu då? Men i vilket fall som helst i Virserum, där köpte mamma och pappa ett litet konditori. På den tiden fanns det 5 konditorier i Virserum. Idag finns det inget. Det finns, för några år sedan fanns ett litet café. Och då köpte man ett litet företag. Här är vi då. Mina föräldrar har alltid varit väldigt ekonomiska, så jag funderade på varför jag inte hittade någon bild utan den där råkopian, för det är väl en gratis variant, misstänker jag. Och så. Men där bodde vi alltså i 6 år, de köpte då det här lilla konditoriet. Och det fanns i en, det hade funnits sedan länge tidigare. Och vi bodde alltså i ett rum intill bageriet då, i en soterrängvåning, och hade utedass. Så att min dotter som sitter där nere, hon har många gånger fått höra det här att de 6 första åren växte upp med utedass. Det är en sån här riktig liksom bra grej man kan ta till och när man pratar om välståndet idag, va? Att 6 år så överlevde jag med utedass. Men i vilket fall som helst, där började de. De hade en anställd då. Och det var lite grann ett bonnacafé, kan man säga det. För det fanns lite finare konditorier. Men det gick väldigt bra. De var oerhört nitiska, ska vi säga. Och det såg ut så här. Och den där bilden hittade inte jag för nu när jag skulle förbereda mig här. För annars hade jag nog haft med den i boken. I boken finns det bilder på hur det ser ut inne i konditoriet, men här är gatan, Kyrkogatan 10, och precis där fotografen står ligger muren till kyrkan, om det är någon kyrkogården, om det är någon som har varit i Virserum. Så den ligger uppe på liksom det här berget, och det sluttade ner för det, och där fanns en å. Och där nere. Och sen fick vi det väldigt bra välstånd där i Virserum. Och då var det så att då fick vi ett helt rum. Och det var det här rummet. Så på 40-talet då hade man ju, alltså det var ju en bostadsbrist som vi inte har sett maken till idag heller. Fastän vi pratar om att det är väldigt stor bostadsbrist. Men då hyrde vi ett rum alltså utav en annan lägenhet. Så vi hade inget kök, men vi hade ju konditori. Så att där fick det liksom allting ske. Och här var då affären i Virserum. Här finns ingen utav de här affärerna finns kvar. Den sista här var kvar här om året. Och här nere står Dackestatyn i Virserum. Om ni har varit där. Men pappa ville vidare. Anledningen till att de hamnade i Virserum, han var från Virserum.
Och han hade ju släkt och så där som han fick en viss stöttning till. Men under de här 6 åren kan man väl säga då att han utvecklade sin profession. Innan han flyttade till Stockholm hade han jobbat på Gunnings här. Och bodde på Södra Storgatan 11. Men blev inte gesäll där. Varför är fortfarande oklart. Men han tog sin gesällbrev där, 50, mästarbrev 52. Och sen fick han stipendium utav konditorföreningen att åka till Tyskland. Och där kom det sen att vi fick väldigt många tyska konditorer till Lennarts. Men han var där nere och tog alltså ett tyskt mästarbrev också. Och den som kan det här med yrkesutbildningen, så där är kraven mycket, mycket större än i Sverige. Va? Har alltid varit. Man har en väldigt stor yrkesstolthet och har det här systemet fortfarande med lärling, gesäll och mästare i Tyskland fortfarande. Och då var han där nere och då skötte mamma allting som alltid. Va? Mm. Så de jobbade båda och när de slutade då så har jag räknat ut att de hade 5 eller 6 anställda så att det liksom gick väldigt bra. Och då ville pappa vidare och han hade ju tidigare bott i Eksjö. Så vi hamnade i Eksjö 1953. Och då hamnade vi på Sandemans. Efterträdare hette det och det låg då på Södra Storgatan 6. Och man gick in genom affären som är då den här sjukvårdsaffären idag. Där var det en trappa upp och det är då en lägenhet och hade förmodligen varit en lägenhet innan också. Men då hade man gjort dem till matsalar och jag tror inte att det hade varit så där väldigt många år innan. Så här såg det ut ungefär mitten på 50-talet. Men man kan väl säga att det inte gick så där jättebra. Det här då. Först så var det mat och sen stängde man det för att det var svårjobbat. Café, det gick inte alls bara att ha så stort café. Och sen gjorde man då om det här. Då var mamma och pappa ute och reste och försökte hitta nya idéer. Och då var den bländande idén, det var grillbar. 1958. Och den bilden finns ju med i boken här, men den är tagen från ett annat håll. Då med de här gröna färgerna och röda och svarta målade disken runt disken och så. Men det här är samma bild som den tidigare taget från samma håll då, så att man ser. Och längst in här så ser vi att där var den gamla möblemanget kvar. Och det finns en bild i boken när man tittar på tv och då är det den gamla lite damrum kallas det för en gång i tiden. Att det var många konditorier som hade en sådär liksom lite mer snekligt och fint ställe var, och så det andra var lite mer robust. Det har jag sett på flera ställen men annars det mest karaktäristiska är ju de här gröna stolarna. Men det blev sen också svarta och gröna stolar in i det innersta rummet innan då sagan för Lennarts konditori på Södra Storgatan tog slut. Och frågan är varför? Och då var det så att ni som är gamla Eksjöbo kanske känner igen här Sally Jonsson. Det vet ni vem det är alla. Och här är hennes dotter Maj som ägde huset sedan tror jag sen Sally dog. Och här är sonen. Och den där bistre mannen där, det är alltså min pappa Lennart. Och man kan säga det att det var ingen bra kombination av Sally Jonsson och Lennart Svensson. Jag överlåter till var och en av er att själv tänka och vad det är. Men när han kom underfund med som den frisinnade personen han var från början av livet till slutet. Att Sally Jonsson hade ett mycket, mycket annorlunda uppfattning om honom, om livet och andra människor, så gick det inte riktigt så bra.
Den här, vi har en bildserie på det här mötet. Vi var alltså uppbjudna på kaffe, julkaffe. Och det måste varit, alltså det var innan min syster föddes, så det måste vara vintern 53-54. Och han ser lika bist ut på alla korten. Och då var det så att konditoriet var, serveringen det var väldigt stort, men bageriet då, på den tiden var affären var den viktigaste delen faktiskt innan grillbaren kom till då, den viktigaste affärsdelen. Och bageriet var så oerhört litet så att han var tvungen att hyra ett bageri ute på industriområdet redan 1960. Och sedan trätte de där två, Sally och Lennart Svensson, i ett antal processer. Om hyra och hyreskontrakt och hyrestid och parkering och ja, etc. har jag skrivit. Det var liksom två envisa typer som hela tiden trätte. Samtidigt, parallellt, pågick ju då Guldsmedsgården. Så jag kommer till det. Så det hör ihop. Det jag har mest bilder på allting, det är alla brister där borta. Därför att det var uppe i hovrätten. Så det fanns väl dokumenterat. Det var oerhört slitet. Och här ser ni någonting som är väldigt speciellt. Man driver en restaurang och så att det inte finns varmvatten. Och på 50- och 60-talet så liksom var det ju så. Det här är alltså diskrummet. Och det här är trappan upp till köket. Och jag har med några bilder från i boken om den här stora agaspisen som var där. Den var man tvungen att elda i varje dag för varmvattnet i köket skulle fungera. Och det var inte alltid så himla kul när vi hade stängt över midsommar. Så var det bara in och elda. Så jag har ritat en liten bild här över hur det var. Alltså 53-67, då drevs då Lärnas konditori som Sandemans och grillbarn kom till 58. Parallellt med det här, vi bodde i samma hus på Jungfrugatan, längst ner där. Jag vet inte vilket nummer det är riktigt på Jungfrugatan. Men det var en väldig aktivitet i det här huset. Jag tyckte det var jättekul, det var Ingnäls damfrisering. Det var Sundmos kläder, det var Sandins skor och Rylandes foto och det bodde olika människor där. Så jag kommer ihåg det där så oerhört väl. Gården var väldigt fascinerande. Allting som man fick reda på där, alla människor som jobbar i huset, det var väldigt fullt med folk. Men det började ju 53-55. 54 föddes min syster Lena, alltså när vi bodde där på Jungfrugatan. Och vi behövde större bolag. Vi hade ett rum och kök. Med toalett i trappan skulle jag vilja säga. Så det var en standardförbättring. Då letade mina föräldrar ett hus. Vi var och tittade på fina villor här borta som min mamma ville bo i där bortåt, lite bortanför Tuvehagen. Men sen råkade ju då den här Guldsmedsgården vara till salu samtidigt och där fanns en tom lägenhet. Och så blev det. Så att vi flyttade dit 55 och sen började då den här diskussionen då om renoveringen. Och som jag berättade nyss, 1960 så flyttade ju bageriet ut. Så det här var ju parallellprocesser kan man ju säga. Och 67 flyttade Lennarts in på Guldsmedsgården. Och det här är en bild på Guldsmedsgården från 50-talet. Jag har med en annan bild i boken. Men jag hittade den här nu när jag höll på att förbereda mig. Och då hittade jag den där biografannonsen med. Kommer ni ihåg det? Det är ingen som är så gammal som jag här. Men här var ju då, jag ska ha en skiss på det här strax. Det var ju tjusigt och pampigt. Och vi flyttade in alltså här uppe. Till och med dit. Och det där fönstret också. Där bodde vi. Och sen ut mot gårdet. Och sen var köket där på ett andra håll. Det var jättepittoreskt på gården. Här är vårt kök. Det här är en dörr som går ut mot Norra Storgatan.
Här är familjen Anderssons köksingång. Och de hade ju en fin ingång här borta också, en köksingång. Och här var guldsmedsverkstan, här var boda och här har varit en toalett. Det här är min systers sandlåda. En kullerstensgård, oerhört pittoreskt. Och så är det inte så pittoreskt där fastigheten idag. Åt andra hållet såg det ut så här. Här går man ut och tar en byggmästarens gata. Här ser ni samma dörr in till köket till familjen Andersson. Här uppe var en liten lägenhet och här uppe var en annan lägenhet. Vi bodde 14 personer i det här huset på 50-talet. 14 personer. Och så det var en lägenhet här, en lägenhet där, en lägenhet här. Och så bodde vi själva här uppe. Och sen var det också två rum ut mot Norra Storgatan. 14 personer bodde vi där. Den här bilden, där ser man däremot, det är en sån här ritning som gjordes innan ombyggnaden, att vad som fanns under huset och det fanns några matkällare. Och det här pannrummet hade gjorts strax innan mina föräldrar köpte den hela. Men här under fanns ingenting. I de här processerna som var då för att renovera gården, för jag vet inte när den idén kom upp, men jag tror att den kom ganska snart eftersom pappa trivdes inte där borta på Södra Storgatan 6, som jag förstår. Det var trångt, det var slitsamt och det fungerade inte så bra rationellt som man ville. Och då gjorde man alltså en ritning på hur det här var. Och det viktigaste var då att man rev de här delarna som gränsar mot den askanska gården. Och det fanns ingen brandmur emellan. Och den askanska gården var ju kulturskyddad redan på 50-talet. Och därför så var det här ett mycket prekärt läge. Sen ska jag säga, eftersom jag visade ritningen på källaren där. Under hela den här lägenheterna så fanns ingenting, utan golvet låg direkt på marken. Och det hade till konsekvens då att vi hade vårt badrum här precis här ovanför. Här uppe hade vi vårt badrum. Och vad hände på vintern när det var kallt? Rören frös. Det var oerhört slitet och det var och i och med att det här låg direkt på marken så fick vi på vintertid, gick det under minus 10 grader kommer jag ihåg, det gällde liksom bara ha kranarna rinnande för annars fungerade det inte. Ja, som sagt var. Och då blev det ju så att det renoverades. Samtidigt då med den här renoveringen, här ser ni en bild utav Bojan Andersson. Bilden är tagen 1972. Det här är faktiskt min syster med det här långa håret 1972. Och det här är, om någon kommer ihåg det, Elsa Grönstrand. Sven-Olof Grönstrands mamma. Som var vår extra farmor kan vi säga. Bojan Andersson då var den drivande kraften i familjen, eller i guldsmedsaffären August Andersson. Och samtidigt med renoveringen då, den som pappa hade störst stöttning utav, det var Börje Stigvall. Som var oerhört stöttande och hjälpte till i de här processerna som blev då. För han ville då flytta Lennarts dit. Och ta både affären och lägenheten, då det som de hade då. För den var alltså miserabelt skick skulle jag vilja säga. I och med att den låg direkt på marken. Både lägenheten och affären. Och då byggdes då det som är affärsläget då. För att de skulle ha en affär så byggdes då det som är blomsteraffären idag. Så man skulle ha guldsmedsverksam en trappa upp. Och lägenheten då gjordes om så att den skulle vara exakt lika stor som de hade där nere. Och det som är ner mot kyrkans till där. Och så man tog två lägenheter och lär. Men det blev en process i 4 år parallellt då med processerna på Södra Storgatan med Sally Jonsson. Och det här är en tid som jag är mest förvånad idag över att den slutade som den gjorde.
Men hon, i vilket fall som helst, slutade hela med förlikning. Och då står det i förlikningspapperna att guldsmedsaffären ska flytta in i några stora från 15. Vilket är lokalen som Vackra har idag. Så det gjorde en överenskommelse. Men ändå så flyttade hon in då på Norra Storgatan i det som är blomsteraffären idag. Så det har varit mycket letande för mig att verkligen hitta de här olika datumen, vad som hände och vad som skedde. Men sen var det frid och fröjd i relationerna med Bojan Andersson och hennes son, just Björn heter han, Björn, som var då som guldsmed då i affären och hade sin verkstad där uppe. Den här verkstaden som var på gården var ju oerhört brandfarlig, som låg närmast Skånska gården. Så det var ju mycket prekärt att det blev. Sen så vet ni att det grävdes ur, hela gården grävdes ur. Och under den tiden bodde vi alltså i huset. Och det finns, jag har inte hittat några bilder på det här. Huset stod på pelare under tiden de göt bagerit som är där under. Det var den första större renoveringen som gjordes utav ett av fastigheterna i Gamla stan. Och många av de här fastigheterna har ju varit ganska dåligt skick när vi flyttade dit på 50-talet. Så det var alls ingen, vad ska vi säga, det var ingen status att bo i Gamla stan på den tiden. Snarare tvärtom skulle jag vilja säga. Det var många familjer som bodde i alla husen, liksom som i vårt hus då, va? Och många hus var ju oerhört dåligt skick. Alltså, så det var lite grann. Jag har läst en skrift nu när jag letade om det här, vad det fanns skrivet för någonting om Gamla stan i Eksjö. Och det var ett socialt utsatt område. Och så är det ju inte idag. Så det har skett mycket. Det här bygget som var mellan 60 till 68. Gjordes i olika etapper, och först flyttade då den här affären som sen Bojan flyttade in i, var först en annan radiovalens, och även affären som idag är Lennarts bakficka flyttade då Milo, som hade varit där borta i Sande Jonssons hus. Det här kan man ju också läsa om i de här fina böckerna som ni har gett ut om affärerna på Storgatan. I och med att det dröjde 8 år innan det här var klart, så var det en oerhört knepig tid ekonomiskt. Jag har gått igenom alla papper om ekonomin också, och pappa hade byggkredit på 10% ränta ungefär. Och det är ju sånt där man inte kan tänka sig idag. Eftersom det idag är väldigt billigt att låna pengar. Och jag hittade en hel bunt med tiggarbrev till Eksjö Sparbank. Käre bankdirektör Karl Ek och så vidare. Han ville ha lånen placerad, och det fick han sen. Men innan dess. Och då jobbade pappa i Stockholm också. För alltså både därför, vad kan man säga... Jag har ingen dokumentation här, men vad mitt minne vill säga, så var det också för att komma ifrån den här lite frustrerande, långdragna processen och också ha en inkomst. För att parallellt då på 60-talet dök andra ställen upp i Eksjö, Gyllene Spåren till exempel. Jag kommer inte ihåg vilket då, men det blev ju mycket mer inneställe då än vad Lennarts hade varit. Och då sjunker ju kunderna, och då blev det mindre intäkter. Så att det var, skulle jag vilja säga, på vippen att vi flyttade till Stockholm under de här åren. Både Lena och jag är ganska överens om det, men vi ville ju inte det. Jag tog studenten 1967 i maj, och då var hela lägenheten, eller halva lägenheten, var en enda stort bygge. Så vi hade fest på såna här byggplintar. Och det finns inte heller några bilder på, annars skulle jag gärna visa upp det här. Själv tycker jag det är ganska kul att det var så här, men min mamma tyckte inte det. Nej, så är det. Men till julen 67. Så var vi klara. Och det var en rad firmer som ni ser inbär. Och den stora huvudentreprenören var Sven Hjärtberg. Och han hade en verkmästare som heter Bertil Jakobsson. Som var den som ansvarade för allting då i där. Och göt då det här bygget. Det var en spännande tid. Måste jag verkligen säga.
Så att jag liksom levde ju i det här då, och därför tycker jag det varit viktigt att skriva om det också idag och berätta lite mer kanske. När man renoverade då, eller man grävde ur det, så hittade man en gammal silversmedja, tror man att det här är. Städet som man använde då, det står med tidning, så hittade man lite föremål som han sen hade på arkeologisk analys. Men det bedömdes inte att det var något speciellt. Och där ser man de här tjocka stockarna som huset vilade på. Men det här var alltså igenlagt då. Sen hittade man ju olika målningar. Och det här är de brädor man hittade original som det såg ut då. Sen var det ju också, finns det stora målningar där uppe i stora rummet. Det här blev sedan ett renoveringsobjekt. Ni ser den nästan i gjord som en tavla. Och den kom sedan upp på Lennarts. Och då ser den ut så här. Den är den som jag visade nyss, som själva originalet då, som Gunnar Wig har gjort. Så här såg det ut ungefär precis. Den här kom upp, alltså vi flyttade in där oktober 67. Så jag var kvar här och jobbade, för jag hade lovat mina föräldrar att jag skulle jobba. För jag hade jobbat jättemycket på Lennarts och skött affären och sånt här. Och när de var olika saker så hjälpte jag till med det. Så att jag hade lovat att jag skulle vara kvar här tills inflyttningen på Guldsmedsgården. Och det var precis i början på oktober. Sen kom jag tillbaka, så jag var som alla studenter idag, nu för tiden, lite utomlands och lite reste och sådär. Men jag kom tillbaka i flera omgångar, så att jag har räknat ut att jag jobbade i några år sammanlagt på Lennart. Men den här bilden är från 69, för jag vet det, för då sattes den här tavlan upp. Men det är de där gamla gröna stolarna från Lennart som blev svarta då, som nu klipper in. Det var ett väldigt pussel med olika delar. Den här bonaden, den är inte uppe längre, men den har hängt uppe hela tiden tills nyligen. Den är från 1961, och då kommer jag ihåg då, som gick på läroverket, att där målade ju den här Alexander Dery den här fondmålningarna på Lennart, eller så på det som heter, vad heter Östanåsskolan idag, eller vad heter det? Högre allmänna läroverket hette det när jag gick där. Och vi gick ju där, man gick ju där många år i matematik, både realen och gymnasiet. Men sen hände ju olika utveckling, som jag sa. Sen kom då stolarna. De här fina stolarna, som några finns kvar av idag. Men längst bak så är det då lite gamla soffor. Så det visar liksom att det kom hela tiden i etapper. Ingenting kom, allting på det. Det var ju ett sätt att ekonomiskt hanterade hela. Ja, men runt 75 sådär, så var Lennart färdigbyggt. Vad hände sen? Pappa ägnade väldigt mycket tid åt att utveckla olika saker, och här är ett sätt att produktutveckla konditoriet i anslutning till Eksjös profil. Och han skapade då limper. Husarlimpa, knäktalimpa och så vidare. Han höll på väldigt mycket med olika sådana här saker. Och parallellt med det här så utvecklade mamma sina delar då. Och det var ju smörgåstårtorna. Och det jobbade de med även utanför Lennarts. Här har jag skrivit upp vad som har hänt då med Lennarts efter 67. Alltså 1967 till 2016 så var det ändå antingen i mor och fars, eller fars eller min systers ägor till 2016. Och vi flyttade in 67. Och bageriet flyttade in 68, det blev klart några månader efter. 92 till 2002 driver Lena Lennart, men pappa äger det fortfarande. Och det hör ju ihop med att pappa blev sjuk. 92, han var sjuk redan innan, kan väl säga det, att redan på slutet av 70-talet så förlorade han väldigt mycket av sin syn.
Men 92 hade han en stroke som gjorde att han aldrig mer kunde gå tillbaks till det. Men under tiden mellan då 70-talet, alltså under hela 80-talet, så var han verksam i bageriet. Med sin erfarenhet klarade han av alla momenten, även utan de här finliret, fastän han såg väldigt dåligt. Men det satt i tummarna allting, så att säga, så det var ingenting. Och 2002 övertar Lena ägandeskapet också och driver det då till 16 när hon säljer det till Anna Berg. Jag har med ett kapitel också om filialerna. De är inte så väl dokumenterade som Lennart, så då kan man fråga sig varför de inte är det. Själv har jag bara jobbat 2 veckor på Sundgrens, men annars har jag varje gång från där nådde upp till disken då varje sommar jobbat på Lennarts, och jullov och ja, påsklov och allt. Man fick alltid jobba, och kom man hem från skolan så var det kanske en tårta som skulle levereras någonstans. Så det var det liksom bara att gå iväg med den. Så var det liksom hela vår uppväxt, och det är inga klagomål, utan det är snarare en del av att vara involverad i ett familjeföretag. Och det är kanske det som också ger sig uttryck då, att jag har velat dokumentera det här nu. Men då drev Sundgrens 58-75 har jag skrivit då. För 75 då så var den här framgångsrika banken som var i lokalerna intill där, Götabanken, som ville ha stora lokaler. Och då krympte de konditoriet och tog outnyttjade lokaler som fanns ett bageri bakom som inte användes. Och sedan då så köpte pappa Gunnings drev det ett par år till Föreningssparbanken. Så upp lokalerna, och då flyttade han över Gunnings till dit. Och idag när jag gick förbi då så är det inte ens en bank längre, eller hur? Utan det är en tidningsredaktion. Det var alldeles nytt för mig i veckan nu. Så att det var... Sundgrens kan man väl säga var väldigt annorlunda då mot Lennarts. Lennarts har alltid varit huvuddelen. Och den här Sundgrens har skött sig ganska väl själv. Alltså det var en föreståndare som skötte det hela. Det här är en bild på min mamma och pappa från 1972 när pappa fyllde 50. Vilket han gjorde på sommaren. Och här ser vi en tårta med massa eller liksom någonting han hade fått, och han önskade sig pengar då utav det. Och för de pengarna köpte han de här örnemarkska skulpturerna som är på gården då inne där. Och den förlagan till dem gjordes utav Einar Kalén, som ni vet var Albert Engström-kännare. Och han har skrivit om de här figurerna då som finns på fattighuset i Hult. Och också då den här soldaten som red ut i kriget och aldrig kom tillbaka, som finns där på väggen. Och Örnemark snidade det där då. Men efter de här åren, 70, 72, 75, då, själv bodde jag ju inte längre i Eksjö då. Det var ju, min mamma blev ju engagerad i politiken, det är flera som känner igen det här. Pappa var väl också lite engagerad, men han var ju mer engagerad i kulturen och kulturnämnden, och där tror jag han satt i 18 år. Utvidgade då verksamheten med flera hus nere längs Norra Storgatan, och det var hans... Ja, han var väldigt engagerad själv i de här olika husen som han skaffade. Pappa tog nästan en studentexamen. Jag var expert på sånt här på Skolöverstyrelsen på den tiden. Det fattades bara ett betyg från att han skulle kunna kvittera ut en studentexamen. Det var matte. Och han såg ju inte, va? Så det var inte så där himla lätt att räkna för honom. Men däremot böckerna kunde han läsa i och med att han fick dem inläst. Så han deltog i komvux, och han deltog i några gymnasieklasser faktiskt för att läsa så här lite udda ämnen som filosofi och sånt där. Och mamma, hon gick faktiskt på Gamleby folkhögskola. Så att det var, hände lite olika saker, men jag bodde ju inte hemma, och det var väl inte så där, de svåra åren var det väldigt tajt i familjen, men de goda åren som det blev sen på 70-talet,
visades väl också väldigt tydlig skillnad mellan mina föräldrar då. Det slutade ju då med att de skilde sig, men mamma jobbade kvar fram till sin 65-årsdag, vilket var 87. Därefter tar Lena, min syster Lena, över. Och på den här bilden så ser ni Lena där, hennes numera vigde man Sven Nilsson. Carolina, hennes dotter, sonen Oskar Vireskog. Och det här är Oskars fru Sia med lilla Axel i magen där. Så den är 3 år gammal tror jag den här bilden. Den är tagen på bakfickan på Lennart. Lena arbetade på Eifers tryckeri. Hon har inte gått i gymnasiet, hon har gått i yrkesskola. Men tryckeribranschen var ju också en branschförändring. Och hon kom att börja arbeta på Lennarts i affären några år efter då Lennarts hade flyttat till Guldsmedsgården. Och när pappa fick då den här stroken 92 som var väldigt kraftig skulle jag vilja säga. Men han levde 11 år efter den här stroken. Så var det för Lena bara att rycka in. Det diskuterades aldrig då att sälja Lennarts eller något sådant. Jag ska säga att det här är 2 bilder från Smålandstidningen på mina föräldrar då. Och där ser man pappa, han höll ju på med det här och det var, jag tror i samband med han någonting han skulle uppmärksamma, så var ju inte han på bageriet då, men han höll på med sina renoveringsarbeten och renoverade då de här olika fastigheterna i egen regi. Och mamma då var ju mycket aktiv politiker och uttalade sig om det mesta, och därför hade Smålandstidningen den här standardbilden av henne. Det är den bilden som många kommer ihåg av mina föräldrar, men själv så vill jag lyfta fram en annan bild. Det här är pappa 1955, alltså strax efter vi flyttade hit. Då gjorde han sin debut som, vad ska vi säga, kändiskonditor, vilket han var under väldigt många år. Han gjorde en utställning av design och tårtdekoration. Och här är den moderna delen då, det var liksom hans grej sedan. Men han hade också då olika montrar här om hur man gjorde tårtdekoration då på 1890-talet och 1920 och 30 och så vidare, där man utvecklade det här. För den här utbildningen han hade i Tyskland var en speciell nisch inom konditorbranschen som han blev lärare i och utbildade folk i Sverige. Och det var stilrena, fina dekorationer som skulle vara. Dessförinnan var det väldigt mycket med frukter på och sådär och krusigt. Man hade såna här spritsare med såna här liksom tagge på, va? Så det blev liksom blommor och sånt där. Va? Det var inte hans grej, utan han var mycket intresserad av design och konst och konsthantverk och sånt där. Och det kan man väl säga har gått i arv. Det mesta av de här grejerna har vi faktiskt kvar några stycken idag fortfarande. Mamma var ju då kallskänka som jag sa. Och hon utvecklade då det här med smörgåstårtorna. Hon uppfann inte smörgåstårtorna. Det är en annan som säger sig ha gjort det. Och jag kan inte svara på varken det ena eller andra. Men hon åkte land och rike runt. Och utbildade konditorerna i det här med smårätter och smörgåstårtor. Och de där smörgåstårtorna har jag med i boken. Och de är inte som dagens smörgåstårtor. Det var mycket leverpastej och sånt här då. Men vi har provbakat dem och så vidare. Och serverade det med något tillfälle här. Och det var liksom lite revival. Det var sån här mimosasallad och sånt där i. Sånt som man inte har idag. Idag är det mycket mer, ska jag säga, skaldjur och sånt här i det än vad det var då. Men det här är liksom lite grann den bilden som jag har växt upp med utav mina föräldrar. Och familjens 50-årsjubileum, eller Lennarts konditoris 50-årsjubileum från det här
Från 47 då till 97. Det är ju ganska länge sedan då. Det är ju mer än 20 år sedan då. Och där ser ni både mamma, Lena och pappa då på samma bild. Och det var då i 1 juni 97 som det firades på Lennart. Och där ser ni pappa med sina starka glasögon och sitter där för att han kan inte stå riktigt längre. Men han dog 2003, så det här är ju faktiskt några år innan. Ja, det var liksom lite grann historien fram tills dess datum 2016, när min syster sålde då till Anna Berg, som hade jobbat 7-8 år på Lennart innan, tagit sitt gesällprov. Hon började dock efter pappa hade slutat där på Lennarts. Så hon sa att hon hade bara sett honom några gånger, men han hade ju slutat att jobba där då. Så det var andra som lärde upp henne. Men hon har ju tagit sig an Lennarts konditori. Och när jag skrev den här boken så slutade jag med att ett företag är alltid starkt i utveckling. Många vill ju att det alltid ska se ut som det har alltid gjort. Och de här skinnfåtöljerna är ju det som många vill ska vara för evigt. Men det gör de ju inte. Och då skrev jag att det måste självklart förändras. För annars överlever det inte. Och det har varit lite grann min tanken med boken, och visa, som jag sa det, hur en förändring går till och olika delar och olika faser. Och man kan också säga det att konditoribranschen har ju gått upp och ner under de här åren. Nu är det väldigt mycket uppåt, men under 70-80-talet var det inte alls uppåt. Konditorin hade sin guldålder på 40- och 50-talet. Alltså då gick folk väldigt mycket ut. Sen har ju restaurang och pizzerier och allting sånt här kommit tillbaks. Men nu idag är konditori återigen en mötesplats. Så jag blev väldigt glad när jag såg att Anna satsar på att utveckla Lennarts. För jag tror att det är nödvändigt. Stilen som finns här är ju lite ålderdomlig, det är liksom lite gammaldags så. Mina föräldrar, eller min pappa framförallt, han var ju väldigt mån om att det skulle vara modernt. Det gamla 1600-talsgården skulle brytas mot väldigt moderna saker och hade det för sig. Det här är ju en stil då som går i den gamla stilen. Men jag tycker det är väldigt fint, och vi har varit och fikat senast strax innan vi kom hit idag. Detta är min historia om lite mer, lite annorlunda då än vad jag har skrivit om här. Jag har ingenting med kakrecept idag eller smörgåstårt eller alla anställda eller så. För att jag har velat ge då den här bilden av processen för att komma fram till vad det är idag. Och därmed så har jag sagt vad jag hade tänkt att säga. Tack för mig.